Rasmus, gå du diffusa. Rasmus, gå för diffus, diffus Rasmus. Ia, ia, ia. Asså, vad är det? Oh, den ligger ju där rakt framför dig. Där, i min kropp. Ia. Det gick inte så bra. Nej. Asså, va? Vad fan? Hey, what the fuck? Asså, big shout out till Nisse T, min fucking broder. All kärlek till dig. Jag smäller upp den här för dig, asså. Den här för dig, jävla kung, ja. Fucking chat. Om ni tycker jag är jävfitta! Helvete! Alltså 139 killar sitter och kollar på mig och tjejer och tanter och gubbar. Ha? Kärlek alltså, kärlek till er. Om ni... Ja men till follow glider in. Tack så fan. Ha samma hälsa, hur får man micken att låta så bra som din gör? Den låter fan för jävligt. Men man har installerat voice meter banana. Har installerat någon jävla ortenprogram som gör att min mick ska låta bättre. Vad ska jag fan? Fitta! Hur? Fucking jävla bögjävlar. Orkar inte med mitt liv. En är knockad, det är en kvar. Pusha, 1, 2, 3, spring till stenen. Ni måste springa till stenen. Men ja! Och så skjut ner han! Nu, 1, 2, 3, skjut han! Ja! Yes! Elva, kom vi etta. Ja, vi vann. Nej, han knockade med mig igen. Vad fan? Jag har han där uppe. Hjälp mig. Men du får komma hit. Du måste komma hit. Spring ut. Är ni kolla den här byggnaden? Jag vet var de är. Vad i helvete, var är du? Jag bara såg den här inne, jag bara, det är dom. Förlåt. Vad fan? Oddshot, snäll. Oj, jävlar. Vad är det flög? Why
why you attack my team, friend? No, it wasn't me. I'm still alive. I'm Aula. You see me? No. Where are you? Corner. Look, corner. Ha! Hello? Guys? Wait, was that you? Oh, why didn't you say anything, man? Fuck, sorry, man. Okay, have a nice time. Yeah, you too. Hello? Jag ska tyst. Ja, jag ska tyst, hej. Nej, jag är tyst nu. Hej.